Inför Gud har vi samlats här idag för att ta del av vigsel mellan er båda, Mattias och Jenny. Och vi är här för att be om Guds välsignelse över er, men framför allt för att få dela er glädje. Vi ska nu tillsammans sjunga psalmen 199, och det är ju på melodin Den blomstertid nu kommer, men en annan. Och mörka dagar. Och att leva som man och hustru, det är att visa varandra omsorg och gemensamt ansvar för hem och familj och barn. Och tillsammans bidra till ett gott samhälle. Och så får ni troget stå vid varandras sida
och ta emot Guds gåva dag för dag. Låt Gud bära er med sin kraft och nåd nu och alltid. Jag läser från Ruts bok. Dit du går också jag, och där du stannar, där stannar jag. Ditt folk är mitt folk, och din Gud är min Gud. Och där du dör vill jag dö, och där vill jag bli begraven. Herren må göra mig vad som helst, endast döden ska skilja oss åt. Så får jag be er att resa er upp. För nu kommer ju själva allvaret. Mm. Är du redo, Maria? Ja. Ja, härligt. Och är vi redo? Ja. Då kör vi. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Mattias, Kent, Harald, Hansson. Vill du ha Jenny, Beatrice, Blanche till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Tydligt och bra. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Jenny, Beatrice, Blanche. Vill du ta Mattias, Kent, Harald, Hansson till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Livets Gud, välsigna Mattias och Jenny i deras äktenskap. Och låt denna ring för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så ska vi få ta del av era löften. Jag, Mattias Hansson. Jag, Mattias Hansson. Ta dig, Jenny Blanche. Ta dig, Jenny Bland. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att älska dig. Att älska dig. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Och som ett tecken på vår kärlek. Och som ett tecken på vår kärlek. Vill jag ge dig denna ring. Vill jag ge dig denna ring. Jag, Jenny Blanche. Jag, Jenny Blanche. Ta dig, Mattias Hansson. Ta dig, Mattias Hansson. Nu till min man. Nu till min man. Att älska dig. Att älska dig. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Och som ett tecken på vår kärlek. Och som ett tecken på vår kärlek. Vill jag bära denna ring. Vi har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Och era löften om ömsesidig kärlek och trohet får påminna om Guds omsorg och kärlekens gåva. Må Guds välsignelse omsluta er nu och alltid. Amen. Varsågod och sitta. Thank you.
Thank you.
Mattias! Här har vi Lego City. Vad är det vi tittar på? Mycket bra. Du ska förklara för din nybyggna fru hur hon bygger ihop. Denna. Va? Ja, den är öppen. Den är öppen. Får du den lista ut för gruppen? Vad gör du?